Så här kan ett omfattande ekonomiskt kretslopp se ut. Här finns inte enbart privata hushåll och privata företag, utan här finns också aktörerna på finansmarknaden, till exempel banker. Och här finns också staten och kommunerna, de offentliga institutionerna. Eftersom jag gått igenom hushållens och företagens relation i det enkla ekonomiska kretsloppet så hoppar jag över dem och studerar enbart relationen mellan hushåll, företag, finansmarknad och staten och kommunerna. När hushållen fått sin lön så kan hushållen välja mellan att konsumera eller att spara. Och sparandet tar jag upp i ett senare videoklipp. Men väldigt vanligt är ju att hushåll sparar en del pengar på banken och så investerar hushållen en del av sina pengar i fastigheter, till exempel en bostad. Och för att köpa en bostad så behövs för det mesta lån, och lån fås på finansmarknaden. Dessutom kan hushållen investera sina pengar i värdepapper på finansmarknaden. Företag kan göra samma sak. Företag behöver oftast lån om de tänker göra nya investeringar, utveckla en ny produkt, bygga en ny fabrik i exempelvis Ryssland. Och lån hittas här på finansmarknaden. På samma sätt kan företagen spara sina pengar, och det gör det exempelvis genom att investera dem i värdepapper. Staten och kommunerna får sina främsta inkomster från skatter. Både hushållen och företagen betalar skatt i Finland. Men staten och kommunerna betalar väldigt mycket tillbaka till invånarna på olika sätt. Dels så betalar staten och kommunerna inkomstöverföringar, det vill säga olika slags bidrag, exempelvis barnbidrag, studiestöd, arbetslöshetsunderstöd. Och också företag kan få skattelättnader om de bygger exempelvis en miljövänlig fabrik, anställer en arbetslös ungdom och så vidare. Staten och kommunerna tar också lån på finansmarknaden, och om staten och kommunerna har pengar över så kan de investera sina pengar i till exempel värdepapper. Staten och kommunerna köper varor och tjänster, till exempel så kan en kommun välja att köpa tandläkartjänster av ett företag istället för att producera de här tjänsterna själv. Men staten och kommunerna är ju också producenter, till exempel producerar kommuner ofta skolor, utbildning av olika slag. Och självklart är staten och kommunerna arbetsgivare, de anställer människor och de kan köpa fastigheter och äga fastigheter.